Att bilhandlare ljuger är en oskriven lag. De ljuger lika ofta som en chef för skivbolag. Men trots detta faktum gick jag ut för att leta bil. Jag ville ha något extra, något i min stil. Men jag letade och stod i, utan resultat. Jag hittade bara Opel och 98 och Passat. Ja, jag måste nog gå på ett skrotet lag om jag ska hitta någonting idag. Jag vill inte ha ett rymdskepp, jag vill ha en bil. Så ge mig, ge mig, ge mig, ge mig. Men där hade ingen bil gått mer än 200 mil. Bilförsäljaren pekade och sa den där är fin. Men det visade sig snart att den gick på bensin. Naturgas är väl inget för en monstermaskin. Nej, då kan jag